Bibelreflektioner del 2 med mig Torsten Lager. Temat är lemmar i Jesu kropp som är församlingen. Det finns en åskådlig bild i Nya testamentet som klargör vad församlingen är. I Efesierbrevets första kapitel från vers 22 läser vi: allt lade han under hans fötter, och honom som är huvudet över allting gjorde han till huvud för församlingen, som är hans kropp, fullheten av honom som helt uppfyller allt. Paulus skriver i första Korinthierbrevet 15 och vers 27: allt lade han under hans fötter, eller allt har han, det vill säga Gud, lagt under hans Kristi fötter. Detta kan du läsa i den not till ovan angivna bibelställe. Det är mycket intressant att orden om människan som vi läser i psalm 8 tillämpas på Jesus. I Nya testamentet citeras avsnittet i Hebreerbrevets andra kapitel från vers 6. Vad är en människa eftersom du tänker på henne? En människoson eftersom du tar dig an honom? En liten tid lät du honom vara ringare än änglarna, men med härlighet och ära krönte du honom. Allt lade du under hans fötter. Det tolkas där som ett vittnesbörd om Jesus. En människa, grundtextens uttryck ordagrant en människoson, betyder en individ av släktet människa är liktydigt med en människa. I Nya testamentet är människoson en beteckning som används av Jesus. Låt oss i kärlek hålla fast vid sanningen så att vi förenas med honom som är huvudet, Kristus Jesus, läser vi i Efesierbrevets fjärde kapitel vers 15. Liksom huvudet, hjärnan är centrum för den mänskliga kroppen på så sätt att impulserna därifrån genom nervsystemet leds ut och styr de olika kroppsdelarnas rörelser, är Jesus centrum för församlingen, så att hans impulser, vilja, ska styra och leda de olika medlemmarna i församlingen. En liknande bild av församlingen finns i första Korinthierbrevet 12 från vers 12. Ty liksom kroppen är en och har många delar, och alla de många kroppsdelarna bildar en enda kropp, så är det också med Kristus. Med en och samma ande har vi alla döpts att höra till en och samma kropp, vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria. Alla har vi fått en och samma ande att dricka. Kroppen består inte av en enda del, utan av många. Fastän det är många lemmar utgör församlingen en enda kropp. Alla behövs för att den ska fungera. Första Korinthierbrevet 12 från vers 26 läser vi: lider en kroppsdel, så lider också alla de andra. Blir en del hedrad, så glädjer sig också alla de andra. Ni utgör Kristi kropp och är var för sig delar av den. Det är återigen beskrivning inte av en organisation eller förening, utan av en levande gemenskap som inte ens dödsriket kan göra om intet. I Matteus 16, vers 18 läser vi: och jag säger dig att du är Petrus klippan, och på den klippan ska jag bygga min församling, och dödsrikets portar ska aldrig få makt över den. Ibland har denna bibelvers tolkats som om Petrus skulle utgöra själva grunden och här har fått invigning av Jesus att bli den kristna församlingens ledare. Därmed skulle också Petrus efterträdare, ledarna för den kristna församlingen i Rom, självklart vara insatta i sitt ämbete av Gud. Därav uttrycket apostolisk succession,
tronföljd, som bland annat användes om påvarna i Rom. Av anförda bibelställen framgår dock klart att enligt Nya testamentet är Jesus själv församlingens grund och hörsten. Även om Petrus och de övriga apostlarna fick vara med om själva början av uppbyggandet av församlingen. Den kristna församlingen är enligt Nya testamentets undervisning utvald, utkallad av Gud. Den är också något mycket viktigt och värdefullt. Allt spridande av Jesu lära och allt efterföljande av hans undervisning skedde i och genom församlingen. Den kallas också sanningens stödjepelare och grundfäste. Låt oss be. Tack Jesus att du genom den heliga ande vägleder oss genom ditt ord, så att vi kan bli medvetna efterföljare till dig. Amen.